prata om färger ska jag testa bättre eller? Nej, man ska arbeta med färger. Det är anledning direkt. Ja, alltså man blandar ju. Nu har jag blandat färgerna, men hur större det går, detta är det bästa att bli. Det är som meditation. Mm. Nu var jag så här och så här. Så kommer jag att dra ut färgen här. Alltså den rosa färgen eller båda färgerna? Ja, den svarta och den rosa kommer jag att vansa ut. Jag måste kolla om det fanns en. Jag jobbar lite med färgen. Det här var det bästa jag vet. Ja, det är det va? Är det den du ska valsa med sen? Nej, jag ska få henne på den här. Jag har fan bugg igår. Jaså? Ja, precis. Vad är den då? Med Henke. Alltså och folk applåderar efteråt. Oj, men du är ju sån. Du är buggexpert. Ja. Så, ska vi fika först innan vi börjar med? Alltså, jag är tacksam med detta, varför jag skjuter allting själv. Känner jag bara, jag ska känna på att ladda. Vad spänns. Och den är gröna. Vilken är det grön? Jag får kolla den svart. Nej. Är det ljuset då? För mig är den väldigt grön. Vad är den för dig, Lotta? Svart. Allt är svart för mig. Oh, växtsvart. Gud, det är väldigt så. Ska man få föra upp och trycka under? Gud, vad seg den är som kär. Vad roligt det här ska bli. Mm. Så. Ska vi ta en fika innan vi börjar? Det tycker jag verkligen. Har du sett dina plåtar, Sandra? Det är jag faktiskt. Fast den slipper du att trycka. Oh my god, kolla! Kan du hålla upp den? Nu kommer den bli en annan färg. Vad fin den är. Den blir spegelvänd då när vi gör. Herregud, det här är inte sant. Man får göra det bakom. Ja, den är jättefin. Nu är det lite mörkt här. Jag tänkte att jag ska ringa till den här Johan Öst. Han surfar. Vilken han... Ja, nu när vi har kulturlagarna. Och sen den här jävla trycken kostar 20 spänn. Alltså han är rolig. Ja. Vem är det, Johan? Det är Östlund. Han som brukar vara inne på Jons. Han som du satt på bordet. Ja, Johan.